Lyssna på mannen, killen. Alltså, jag brukar inte lika på mig så alltså fritera dem. Men vi har inget hit här. Det är mycket grejer. Jag vet, jag har alltid velat köpa den. Nej, men alltså i stekpannan va? Jaha. Men de blir så hårda i ugnen så bränner de. De är ju sten som har sten alltså. Men i stekpannan blir man ännu värre i. Det brukar vi göra. De har frysta. Vi kan köpa sådana här skivor, eller vi kan göra så skivor och pengar och stekpannan. Vem ska göra potatismos? Vem ska göra potatismos? Vem ska göra potatismos? Vad? Ska hon hem hos dig? Nej, hon ska göra här först. Ja, idag kan man sa en bra potatis, men det är ju, man kan ju bara köpa mospotatis. Det står ju mos på dem. Visst, det är enkelt att göra potatismos. Man måste bara skära skalen. Sen ska man lägga det där brrrr. Sen man mosar dem. Sen mjölk. Sen efter det blir så till bajs. Använder du vis? Ja, man brukar använda maskinen. Visst är det mjölk? Men om man har för mycket blir det så här vatten i det. Är det gott? Där! Jag tycker om det är så här, så det blir så här. Jaha, ja. Det kan vi ha. Då behöver vi ingen sås. Jag brukar inte ha sås. Men alltså köttsaft med potatis. Ja, exakt. Men någon Det skiv kan borde vara man ha. samma. Ja, till det. Jag behöver ingen sås. Det blir skit. Ja, det kan vi köpa. Ja, köp Real. Den är jättegott. Real majonnäs. Den som Nico köpte, Real majonnäs. Hellmans. Det står Real i den. Real. Hellmans. Han kan köpa min bowl. Alla andra säger. Är det så? Nu ska jag inte bränna mig. Men nu har jag ju tränat 2 gånger och det var perfekt att bli mina kycklingar och börsen. Jag kan inte ha typ inte med Vad sa du? Jag kan inte ha Ja, sen så ligger det. Vi ska söka på internet på en god man gör hemma. Olja och det köper man en färdig. Men det finns massor av skola. Jag har mer än en timme. Hej, jag heter Havera. Kan inte lyssna till idag när vi ska spela Nej, FIFA? sluta. Det är Nikos. Men sluta. Vem sitter här uppe? Det är Nikos. Vad sa du? När vi ska spela FIFA idag ska jag ta upp den i stortv så kan vi kolla film sen på PlayStation. FIFA? Alltså jag ska ta upp den. Så har du, PlayStation. ska du spela FIFA? Ja, ändå. Med vem? Polare. Va? Polare. Vad är det? En kompis.